Vi er fordelt med til en fergemeisteren på 36 og Hape. Det er Hape som er heimavøtt i det. Det er jo heimavøtt til Japan Lyon, men Hape er i dysten. Og en spennende dyster som alltid med til Hesebøy Line. Skilja Lenn at jeg vil takkne 1 minutt nå på en av veien. Jeg minnes Sverre Jakobsen som i nekvar spalte i Hape. Annars kunne vi nevna spelarna som färre är början. Abi hever Teit Jesson i mål, utespelare Jekvan Rowe Davidsen, Johan Trås Davidsen, Rowe Benjaminsen, Trønder Jensen, Øssur Dalbo, Teit Jakobsen, Barstal Vartum, Roger Jofloten Jespersen, Arimor Jonsson og Arimor Olsen. Og som 6-30, Torur Thomsen, Jonas Tornes, Andreas Eriksen, Hørtur Askam, Høgni Esterøy, Hannes Agnarsson, Sebastian Pinkel, Chester Dam, Alex Mellemgård, Lukas Islevic og Roaldur Jakobsen. Ja, Jons, vi kan se at her nu det ferdig at Leicester 3 på 6-30, sommerspillere kommer, jeg tror som har vært i Sinterskatter. Ja, flere av dem, og ganske særlig Lukas Islevic, som man vantar i for å sette ganske, jeg synes større spår enn verleiten verre. Altså, spiller så aldri eisen vil vekk, men det er synd å fylles opp at det kjører dem, da. Det er jo ganske profilen, men alltid ganske, jeg vet ikke, jeg var bare ganske nærmest som lengt vekk. Han står da sånn, han lengt i skatter, han så bunchen alltid, ja. Så det ser godt ut, kjøp 6 ut. Det er ikke nekst i just i perioden jeg har haft nekvar spillere vekk, så det ser veldig godt ut i løpet kjøp 6 ut. Men så ikke lykke han også. Ja. Han middelfist i etter, ja. Han var brukt som en neiløst tar på graven, så hvis jeg lengt ned helt det selv, men gjør det for meg også. Ja, så er det takken jeg imot til minne som Sverre Jakobsen. Ja, Johannes, sånn til 2 minnes vel, så Jakobsen har stort ikke ganske spalt sammen av vino, men han spalte jo Negvar, og en av han som har ganske spalt og vunnet mest vi har på kjøkken. Jeg var til å spille han. Og var en av dem multi-utrettet mann, altså fotballspillere var en god, han var en fantastisk håndballspillere. Ja. Spalte var flå på bordet, og gjør det at for verden og i større mål så holder jeg seg at man ikke er flere ut etter greier, at det er liksom ivelappa ikke, og det var ikke så lenge heller. Men jeg alltid Sverige gavst nok i fotballen i 88, det var noe dobbelt, og Leitene spalte næka byrja vi, nå for jeg vet ikke, men jeg selv byrja så i 98, da mener ikke Sverige var vi, men det var ære vi som Eisenfarner, Eirikur og Finnor og det. Ja. Det räknar var gott nog ner där så han 88 år så ska man köra farväl och det var gjort vi stod ja. Ja. Vi alltid andra komma första långt i ja, 2 eller 3 och 3 kärlek. Ja, det är minst en välfotbollsspelare. Ja. Det är halt och ganska särskilt handbollsspelare tror jag. Men det är ju mål här uppe och detta. Vi såg man var nästan med och så hemma och så står vi fick så väl han helt otroligt handbollsspelare. Ja, og her så dysteren Berjaver, mellom Abu og 36. Og Sebastian Pinkel som kommer natt etter, til Sislevic som eisen afterkommen. Og her er Roaldur Jakobsen, og så det Teit Jakobsen som vinner bolten. Og Johan Trås legger han etter til
Ty Jesson. Jag går så ser uppställningen ut. Ja, alltså hvis vi tar Hobbling först time over. Så tar jag i mål och så är mig väl Johan Trost och Barstad Vartom. Sista test i Göte ta var frå i mig väl och Barstad var ute och täcka vänstra back. Så här en bröting går och så hade flott fråa fram och Mivel centrala Mivel där. Och backen Armor Jonsson är vid det han kommer vid skapte lunch ja. Och men det som man nästan ganska kan lägga mest till att Christian Morsen skulle vara den mest kreativa jobb i han. Ja, och så har vi alla på Tide Jakobsen utanför Brostein. Och så var en goal skott rent. Oj. Ja. När vi ju hade det var Armor Olsen som att den senaste atsökna. Ja. Han börjar in här han vill sin 8,8 för den första ett har precis sätten det snär men det finns ju så väl från början i akademiska det snär och har runt så väl på den vägen och faktiskt få in runt och så vi har spelat vid Trimon alltså lägga i rocken att Roger ja han det ganska centralt min att ta i hela bollen men för det så men kort skulle säga Christian Morse han är så a bunch annars väl faster det upp 6 ja så är det på 6:30 som för vi alla upp Hannes Agnarsson så gestor och så ur har vi Brostein natter Rovalder vinner han och det bara lända ner Nutcha Onka Kvika Hannes ja botten över ute. Ja, jag vinkar Christian Jordan Lutno det hände mega bara vägen i chockna men han är ju så sitt så bunch någon det kanske vill ju vara skoj men det kan nästan vara när man letar efter att ratta ska man säga att ratta uppställningen och så vantar man att det verkar ska fysiska det som man kanske kan kvarva ur jag vet inte och så man kanske valta sen bunch ett lätt och lite skoj över att det är så men sexually här är tycker i mål att tycker jag ska med mål och så tar hever haft någon ski att och så är det så Dalbo om att kommer jag med Jonas Tornes för Fjättrabolten. Sänder han ur Brostein men har Björn Vinnan Trent och Jensen för Fjättrabolten. Det gör framåt till Dalbo. Vänster med igen Armor Olsen. Vi tacklar över. Och det är att Jonas som röker väldigt skiltna väl ute i Abrosöja. Det är färdigt till Stall i här på vägen. Här är närmast eller det är väl ske men kontanta tacklingar. Men nästan köttspel och inte så här var omrätt att Lukas fick lyska bollen inom. Ja, det är ju go-countering i spel. Ja. Man får sagt att man kunde också. Men helt ovis kan man säga. Ja. Ja, så tycker vi matchup 6 och annars alltid att det har bara valt ut för att du. Så här ständer Tower Thompson men det är så just en skifting i sista löp. Ja, han är väldigt skatter och till sekundärt det som just han var väl landslagssekretär och fick faktiskt köra valt eller 100% gosse och han är trivs utan något lunch. Vi har presenterat Tower Thompson i så högt efter men det här är så Jordan en sista löte bröting på 36. Ja, och en annan jag vet inte karantän eller vad det är alltså. Nej, nu var det lugga revla. Ja. Så att det är en sändning framåt här. Och har ligger fram vi och trycker vi Askam 20 minuter färran. Ja, men har vi näck mer agengan här så första lötna så spalt ju något till för något knappt och till har vi som har Lucas som sätter dagsgång här till. Ja, vinner bollen åter. Armor Olsen, La Jonsson är det som räcker vi bollen nu. Och han får åtna spark. Ja, vi lägger också bra. Ja, det får inte. Det går så minst har vi ska man säga vi ändå ska man säga jobbar fotbollsläge grepp kan man säga att när fantastiska början så har där så har det väl mycket som bara skutcha så sjön i några det men ja, spatcha det strot man vinner allt. Ja, och men upp på alltså det börjar vi han är rätt går tar färre till som trycker på att kunna göra några vip 6. Roger ska ta åtna spark ner i under 6:30 hos någon. Och till inte bruksla 4 igen hade jag. Jag vet inte kvart. Jag hade det så rent så vatten när Erika konfekter kom ner av vatten här under eller på 60 sekunder. Men gärna kan det så just. Nej, under skolan och så. Jag skulle skulle på 60 ja. Okej. Det är obehagligt. Så bruksla domaren åtna spark ska tackast. Och Andreas Eriksson först honom från Benjaminsen ska men det blir så inte in 4 mål i åter det blir faktiskt så jag säger på 60 run på första syfte men så är det Armor Jonsson som ränner bollen upp. Och har Björn är så att det Eknar i halven Trönter till Barstall. Johan Trost som skulle vara sin driva samma till dysten men han är det så och är lika bara som vant. Och
Barstal Bartom. Som kommer i Mivergina nu efter. Så det Össur Dalbo ska snaja vi nu igen. Teit Jakobsen. Jag vet inte om Roa Visser. Helt alltså backlinna. En 4. Så är det Alex Mellengård alltid som redan får botten ut. Men Habjörn kommer vi en trust på den vägen och har vunnit klar för botten efter att här spelar sig igen. Ja, men så har Habjörn grejt om han alltså det är att viljen jag tar skulle Lucas Marjack men jobb 6 är mer att spela är viljen att lösningen. Så att Habjörn kommer väl igång och just en Disney. Och troligen jobb 60 kan vara en isen att några likar någon har kanske inte spelat så eller något. Assist ju veck lunch Alex Mellengård har inte spelat alltså han är inne lister och inte spelat en av det stund var det kan kanske ta en löt och där kanske ordentligt kom igång tillsammans med Pinkel när resten veck lunch att där skulle kanske lyckas som fota sig eller brukar löd ju fota sig men har vi en tid som inte tar att ska gå rätt på bara där kom in Slash 20 minuter final 0-0 i kontradalen. Go början. Ludlig början. Spelar ner för att Stalin. Och än hur har kanske varit om han och nu får det att alla upp och till Teit Jakobsen och han släpper undan tacklingsne. Och så är han går stav och så är 4 och så tar centerbollen utan Brostein. Snairar nu. Skjuter. Så då får Benjaminsen langa till att en motläggare 4. Men har Björn sökt stöd det. Och det har gott arbete av Teit Jakobsen och just nu allt det där har Björn och så ganska Teit Jakobsen vet han lägger som har allt över skin och message öknen och öle H3. Disney har behövt spalt det och han öle går träcker har det som ut och tackla färs kom på boll för boy och inlägger rönrarna få helt vid attarstånkarna med av release men Jonas Tornes att det så vi kommer i mitten och för Arnas paragraferna 4-6. Jag kommer över till Teit och så med en kast till Habem. Framalega och på 6-3 vid halvan. Tackar med igen. Jag kommer Rowe. Sislevic fick han vissar ut ur Brostein men miste han efter. Habjörn lägger bollen in efter Brostein. Barstal Bartom hör han Amine. Släpper fram i Pinkel. Han är så signer att spela sig eller släppa sig av bollen så var flyger utan om man och fick bollen av honom. Så då Lukas Sislevic. Vänster med igen till Hannes Agnarsson. Och Teit och har på mannen. Hebran. Långt utspark. Har Björn här och Amine. Ari till Froa, att till Ari Morolsen. Så där Roger. Inkast till Happe Mr. Main. Ari Morjonsson till Hinara. Så där Roger. Och så är inkast till Kvann till Happe Atter igen. Ari Lössur. I mikringen Trander Jensen. Så helt fram och högra vank. Jag kan råa i Atterfärd strax. Han är han inte. Nej, men tanken går för att Trent där och nu är det så jag vet inte jag råa i Neckmairas kan man säga. Alla centrum som spelar. Neckar som säger det någon här han fungerar mest som bara backer, ja. Och det som är väldigt vi har på spelen annars och i sig första lötningen med 6 det tar jag väl ska man mer beinleis. Hannes till Lukas. Högni Eströj spelar vänsterbackar. Och bollen har varit ute och har blivit inkast. Roger. Och här är så en på 6-3 varje. Och fär spelat om spel i första syfte men har Björn fått sent bollen framåt. Men Tryggve Askam som alltså är kommen och i B6 mål i det stanta och i efterlöten och i tar du nog väl mätter till Kjøveren och Birker. Han har så spatsar bollen eller spaltbollen från sig och han är färdig av någon till inkast labe. 20 minuter kvar ner. Vi får hålla ju kontra där en rätt mål kommer och i som det någon
Men har behöver haft bollen för det mesta, Johannes. Ja, det mesta. Och det har haft några skott under själva det en helt stor mål som inte vi än men alltså i mån till stövna att jag har som man bara säga att det vill så gott att jag dem där några flytiga för män och vi bollen och att han går sen fram och på 60 bröstline. Men väl inte det så men alltså till mer bäla ser och stor mån är ganska att som vi nämnde ju Arne att högra backen så att man är mer än Arnes backen nu en bära en backra och det ger vi till Eka och Arnes väl så för men det är ganska alltså jag vet inte om man kan säga tentringen eller horen till själva distan jag har någon ser utleverera beten på 16 här sen det mer tillvande och är det ganska inte så rätt av den första boll och helt inte så eller rätt av vinna den nästa bollen men så vidare att allt vi på 6 det ska att bära att lite ting till Sisselvich Atlanta och det var råden kan alla allvänk och så är möjligt där och ofta är där öle Ireland time möjligt på själva ta där är kanske under Lutsen tror Trusty och det här var för så vitt väl, ja. Ja, det kommer gå sändning fram i Brostenschapen, men Armor Jansson avgrejer väl. Men nu blev det en minne gå upprutning här från Lisha Bernon. Då som är ute och till inkast på 6 över. Lukas. In 4. Trenter, så är han på 6 över till Sebastian Pinkel. Hannes Agnarsson. Fyra, Tider ser ut till att få han. Ja. Vi har ikke nevnt her som er i bunchen om et konudleisen Gerrand, så har Bjørn Niklas Thomsen, Jakob Hansen, Magnus Eilsson, Christian Morrison og Paul Ingasson. Og Jobbe 6-30, Trygve Askam, Benjamin Heinesen, Jekvan Kjell Nolse, Bjarne Pedersen og Hannes Torlefsson. Habi Hurbolten og Egnar Holve, Johan Trås, denne lenge sending, fram etter, her er det så Hørter som fer hatt under bolten, og så gir innkast til Habi, Hagermein, Jekvan Rowe til Frå og Benjaminsen. Så fer han ikke veldig tema av bolten, men Habi har bare veldig bolten kortene. Takk av dere tid, så er en sending fra Trønte fram i Blåstein, Jobb 6-30. Roger fikk ikke veldig tema av donen. Att det får in Elvin Roger säger att det är plats med mig här så kommer sentingen från Trent här men först den där syns jag hon är inte nöktan vi fick lagt något som första för ni till högra bein så kommer till en runt hur goda skott och mitt filmad. Men det är som kanske är månen mänkan jobb att det är synd man beinleis. Ja. Jag kan över väl in 4. Andreas Eriksson ständer här. För bollen ut ur bröstan Jester så där Pinkel och så kommer Johan Öla. Harley och Jan. Frispark til B6-30 og domaren vil ta seg 2 år ved Johan, jeg vet ikke om han atler rett. Sier 2 år, det er ivestund av en avværing til hverandre. Nei, det er ikke kors, at det her gjør Johan Øylepp til at han er, skal man si, og fremmelig av vetten til å mye av vera, og hvis det får vent spillene, så gjør man gløy til å ha bjørn her, så gjør han at han frispark er sin professional, kan man si, men först det var det inte så god skor, det hade inte så öjligt äckligt men de stäcker så en ska man säga omställning på 6 det. Frispark på 6-30 till Hørter, sender bollen i Habi Holvena, har Bjørn få man med natter. Og Trønder Jensen har nu, venstre med her kommer 6-30 mittlen til Jonas. Og så er det har Bjørn som får han med inn. Teit har nu. Jekvan Rowe. Og her er måtlager der i Nant, og han lägger du bollen natter och så en lång sändning fram i jag. Alltså där Bo Hackster, men får inte snäpp bollen och gör till en av sina mannen. Här är inkast till B36, Högni Österröj tar den till Hannes Agnarsson. Vi har spalt i ett kvarter här i förra halvlek och här är framvis Anchimal kommer 0-0 mellan AP och B36. Och hoppas det blir nog så lovligt spel så hade inte vi kunnat se vidare sen några Malmö-lägga än. Inte några ordentliga negocier. Nej, det är svårt, men hoppas vi har gått sälja den första touchen på 16 här kommer bättre vi här nu. Men hoppas vi att det öliga gott trust på den vägen och hade några skott runt. Men inte den helt stora Malmö-lägen, men det är något som är fram vi. Men det är att jag har bollen och på 6-2 är det rimligt starkt eller väldigt parten jobb 6 är starkt alltså det är inte bara men vi då ser vi större mål
att ha blir kanske spela ska man inte mer nu och ta få högra matchen sälja då när vi så att det är ganska just månaden när man tår i större mån att leva det hinner det snäcka hinder så det kanske vara att det finns ju inte så precis man också för det va och så är man öl ofta världen i sin spel ja men det har varit inte ordentligt visst det har inte skapat alltså man kan så halt lugga väl att det ser nöktande ut för det här vi kommer till 6 år fram i smankla komma in i en rytmen och alla rytmen alltså väldigt parten är väl lost ja men alla parten har det inte ordentligt finns glia än Frau Benjaminsen Røyner at få bolten fram til Øster Dalbo, men bolten kommer ikke røylig her. Andreas Eriksen fikk han, så en sending fram og har vi holdene. Lukas røyner at renner etter bolten, men Johan Trost kører han ut til innkast. Jester Dam stender ved bolten, men det er Høgni Estrøy som skal kaste inn. Hannes Agnarsson Andreas Eriksen og atter Hannes Agnarsson fyrir ut i vinstra bår og hever så hørt Askam 18-4 av mine stått til Lukas og hørt framme til Sebastian Pingel så kommer Jakman Rowe her for fæsra botten spiller han fyrir føttene og Trønde Jensen, så skal han sende bolten fram etter, men Rovalder Hoxie kommer med den. Kvendt Rovalder, for han etter, få innsending fra honom. Jester, Ude Minstrøya, atler han til Hannes, men her stender Jakman Rowe. Og Teiter så. Teit Jakobsen, en Høgni Estrøy for at han honom. Så inn til Malmannen, Teit, så Amina. Og nå er det Lukas Seslevic. Stått til Hannes, avgjørende kommer med den. Trønder. Det Råk. Her er Rovalder. Nu spelar på 16 vanner Lange vid bolten. Og Terjer kommer med vi. Ja. Så han slutna. Nek med vi. Ja. Hannes og Lukas. Rovalder. Jester. Og så om at Jonas, altså backlinna, vel en 4. Og Jakman Rowe skallar. Frau er her. Førre skomp. Spiller han fram. Rovalder litt fram vel en 4. Och bara vi ska alla mot målen. Jag gott all uppköp 60. Super alla. Men det är väldigt gott just nu. Alltså det var ju väldigt halvmur. Det är mycket till att lucka som Amin och gå och möta och så arbetar som meter för meter långt fram av Vörtlen. Och så kommer jag sån avslut det första och så kommer bollen från åter och så klarar jag varva truste och så gör en boll som är få inte inlägg från Roald här som Hackens ska la patcha men man tror vi David också David snacka upp 6 ja de väl spalt. Och vad det första mötet när vi sitter och spelar till är Lucas när vi har hoppat på bollen och mig men nu skulle ta så bara här var Lucas man har möte för jag kommer in i sin egna rytm så alltså jag till låta det kan öle väl jag kan så för när Ja, vi har i släpper 20 minuter och här är fram vid 0-0 i grundtabellen mellan HP och B630 och här på B630 har så bollen att nu. Jonas, men så kommer Fletcher upp. Så här blev Rengstöva. Det var Lars att vi har gjort tebelax 8-1 nummer så. Ja väl, första distrikt ja. Sigfrid Glemmensen som bra fan just vänjara. Chatepe. Ja. Annars alltid att skilja landa till Björn var. Sen det körde till Destiny ja, men inte värre så än att där har finns mal nu. Ja, då lägger man för KO i mina Johansson och det är Salmon de Beck som skor. Ja. Kom från FC Soro ja, till TBR. Har vi inte för spark mitt och B6 vi håller den. Här annars fin fotbollslegende gott väver och fitta vaskvaran. Som heldur vilja standa her og søkja Hanna Line spela enn at sida og hitja etter EM-fotboll til hjemme i Ståne. Roger Jespersen langar til om 4. Lengt om 4. Ja. Ja, så vill jag det synd på. Man tar chansen så en bollen han bara sticker. Han har så nu snackar om EM så har så frusparksnere på muren och så duckar det ja. Ja. Det får som är rätta vinkeln av foten och standa på att det här får en bälten ena vägen och ta den skriva.
till några teknik så ska du skjuta och ska du skåra här utifrån så ska du för det första vara otroligt harskott och så ska du extra för vi får med att ska man bodja sig där. Ja, till teknikerna får bort med kavater antar. Och här när du ska köra harst men du ska inte köra 100% harst men och så ska du lägga bollen lite inte skrått ja och så var färdigt att dutcha. Du sparkar då i flä så ska man köra beina rist banka bort så får han bära bait alltså skraft nu öl. Så där Sebastian Pinkel köper 60 väl lägger han Mr. Main här Lucas Färren haltar så backlinjen snyter tight så lite bollen väl för det har Björn Skallan ut på stenen och Roker Färran och det är omkring Michelin Gabriel Korte så alltså renningarna de så att Össur han ränner kött och tar alla spelar nian åan men tar han strax akkurat. Det har ju kanske mer här ja nämligen men här kan man gå till där du häver ska man säga att två trigger alla bara att den ene lyckas som möter bollen alltså har börjar vilja alltid också andra flöten som han kommer åter och så där vanchen som kommer jacknen och så tar andra mot bollen och lagt alla mitt på spets och bollen att i tomrummet ut i syna men alltså även så ligger vi två fram så blir det överlätt till så är det bara den ena så kan det inte spela liksom som bright och så har vi frispark till P36 utanför HP Brostajen. Ja, men P36 tar här arbetsordentligt nu och är ganska tar som större monster nu här den första touchen mot när har klart om man och så blev det jävla suspekt men nu mer P36 allt. Och hade jag funnit Marlon like här vi inlägg för Roald och här Högnes heter han på så normal. Fyrir halvleger Hallien, 22 minutter final, framvis 0-0 utom tabellen. På 6-3 frispark som Roaldur Jakobsen för att täcka. Lukas ständer 4 bak nu, så får han till Viksvalsaktans och han skjuter om han fyra målet. För helt kört att dyka, man får skruva ja men det där de får upp och ner. Ja. Och det är negativt. Det är så som Sunny Olsen player då eller Jerry. Ja. Hvis vi minns målet eller med tar det mer kraft ganska mal och stäva från i fjör mot en så ja och så skåra. Jag tror det öland utifrån men tar för en efter kraft och man var också nästan en skjuter och han är inte namn för färdra bollen. Han har tänkt du skott ordentligt att han lägger ut den första skjutten annars till mer ska man säga tekniska där röna att du på snä kraften. De som Paul Samuelsson är han förvaskat på skott och det är inte så väl harst men tekniskt väl utfört. Högni Eströj tycker frispark. Och tar bara valt det så lösningen att Högni är vänsterbacker och Jonas är högerbacker och så är Alex inte backer lånker men mer och mindre. Högre misspelare kan man säga. Så det är så räcker in i vattnet vad sagt han. Men det är väl till att utnyttja Jonas och Högni det är att Jonas har spalt nu Högni är vi nämnde den Sean Högni är näckväck vi ska och Jonas har spalt framur väl och högerbacke och så har man bara valt att lägga Jonas välja sen på den och så för hinna vänstra. Och så på 6 då gott inlägg men ja, på 6 då kommer det till. Ja, han spelar väl där. Ja, månaden bättre. Ja, jag har bollen och har nu. Ja, alltså jag hade ju inte haft det helt stor mål men helt framme så det är faktiskt en okej alltså får det där att det linje spela väl samma finna väl någon annan och inte så är det näkver alltså det misstag som vill också uppleva att man spelar bara inte motstånd där åtta när så är truster så det alltså det alltid att det har funnits det och Hoas vi inte har haft några mål och Hoas vi inte har haft några ska man säga helt stora mål eller Gardla Bjärkskär att det måste för upp på så så har alltid lyckats att det blir gott det. Rovaldur till Lukas till Pinkel till Hannes Agnarsson. Så räcker han fram i här utanför Brostein så Jester lägger så bollen in i Brostein, Pinkel skjuter, bollen stackar ut ur Brostein och har björn för stäven. Tar Jakobsen. Och bant och en målläggare, färran åter, så in i vattlen till Trent Jensen. Han blir ju alla på. En skrassändning efter gör till Ara Mor Jonsson. Men sändningen en 4 är minne go. Och är helt inte likar vi attar öke och tar ofta en smarstar där backa kom jöknen att det stämmer lite bollen att halta av hjörne och spela en knallhart flatt in så kan man han har sagt något sånt öle gott och Eisen går sändning till Pinkel så nackar han på Steinon och så räcker han ut fra och så skjuter han oj vi stannar där bästa mål med Ola Gerdil
Ja, men också är 2-6 för mot en 5 hablarna eller vad det är och nu kan kommer han och skott så vi är och hemma måste väl lägga hooks skott bein och mal är och så man placerar sig mot dem men ska lunch tagas från front alla på boltspalter ut till Hannes och så inåt till Pinka där och sätter sig in i banan och för ett gott skott sättas där och räcker ska man så skriva med i stanchen för 6 vi kommer allt men ja passar runt ner till och gå runt ice. Rovalder höger med in till Alex Mellengård. Och han räcker vid bollen höger med in till Rovald. Rovald stäcker vid bollen utanför den. Spelar han från sig rätter till Alex Mellengård. Så det är Jonas och Lukas. Lukas till Gest. Och Rovalder. Spelar Glöj väl på 6. Nu spelar han i Reika fritt och längst som är stöven. Men det är tonner och det hade varit lika som och det alltså det är gott på 6 liksom nu som vi nu så nu är där kommer jag tror att det alltså bäge Lukas och Pinkel som har varit borster nu flera dyster alltså till störst till ordentligt. Ja, han nästa rejser land på hörde måste nu ordentligt komma för sig Alex Mellengård. Det är inte tar på 6 det tar hela någon där dyster mot kan vi alltid här vi har man vi färdig skriver. Och då är det att ni tar kontakt med att få så här männar vi att det också. Ja. Lukas. Och Hannes. Och Lukas inne till Gest. Ja, bollen kör bara att fram till honom där och just sätta distan. Finna väl plats och då väl att flytta sig i kornörerna och men det som ganska ångt i vet jag att det är Ulla Bailes men det där vi mer till via position och hela bollen och hela tål och köra bollen till ganska en öppning kommer möjligt att spela bollen ska man säga ner i mitten kedjan så ja Ulla tonner och hade klarat sig öliga väl. Titta bollen inte så jag vet inte nästinga kvar med så man kan flytta bollen rummet kört och Jean Rawls ska kanske ha näkar eka han är ju mer han kreativ som lightar efter juggling-processen. Slacker halver timme färden. Framvis 0-0 på 6:30 alla på in i Brostanjobbet. Och så en fyra och färden. Alex Aldén skjuter om han fyra. Ja. Att det är fullt 6 alla på halvbollen och så klarar att ska man säga föra allt långt fram av vattnet och så kommer att det har 16 minuter så bollen ändar ut och kör. Alex som så rör skott ganska inte världens bästa men det kommer så till en avslutning här. Happy har långt sent spelare hit upp. I såg Paul Ingasson och Christian Morrison och Magnus Eilsson. Och nu hade jag att vi såg på 6:30 var Eisenhower hit upp. Men det är inte bra av nej, det är ju visst. Ofta gör man det man har lov att trodde man skulle som igång där och så det var inte helt vittla men skulle att över ute så är det skjuta jag kom upp till det skulle men så hit det Paul så är det också kraftigt upp helt det alltså vi springer och så där. Ofta brukar man det bara halta där igång då så då vet. Så skiftar man det tror jag det så för det tror jag det nästa steg. Tryck vi Askan och i mål 26 det där och fighter bollen ut här i vänster så igen till Hökna Esterøy. Och nu var det nu säger Frank akkurat. Sebastian Pinkel, soner Frank Pinkel som spelade danska landslaget och en av skårar mål mot Hörjen. Roger Jespersen, Trond Jensen och kvar så på 60 var ner. På han, Roger fick en åter. Nej, och gå tackling Chester. Så det är gott. Så är Lukas som släpper till strax i vänster med. Räcker in i Brostein, sätter en man av, alltså backlinna. Och så kommer Johan Trost i mittlen och det blir nog manspark. Ja, han kommer efter och Sislevic och han sänder upp. Han är starkare mantelman. Och är starkare och han, ja. Ja, han får pura så han får bo jag går ro här och så pura. Så resten ju till att det ska hända på köp 60 då är det jag kan själv också ska in. Ja, det så går man då så vidare. Alla är spinkel alltså där har säkert satsat in det vin och han fick en knäs här i Gondodal för håller man så igen ja och det där mest sannolika. Han ser ut att vara en god spelare Chadaman alltså han har några dikter en rekeväl botten så är det här. Han har haft det bästa målmöjligheten någon rakt stunchen av en utmarskon att söken. Ja, och där får inte Erigan han arbetar in och skapar sig lucka som plats till att få sen skott just där så det var okej.
Men det ser alltså ut att jag kan komma in och jag vill säga nu inte gynnt och halta men så jag tänkte det så Hannes ju om det kostar att på vägen men alltså ja, jag vet men ungen ser ut att nu när jag säger nej men det är också det för att ampa av en lörna och säga hvis du akkurat det kom från skia så vill du alltid lite nu ska man säga mer värre. Ja, distren är halvan timme gammal. En antimal kommer men fundes där. Ja, helt rätt. Om man har jag vet med på 60 det om man har så gärna. Men du kan gå för en gång för oss det skalt om det är smäckfulla mål och några målchanser eller några målmatcher för det är så. Ja. Så det är helt bestämt att det vill Kvar gärna det är ju mycket att struka. Ja, 2-0. Är det att 2-0 nu i topplistan mot Division. Man helt ganska nu för att nu kom den ultimativa stischrundan men Taruja bara vi är ju i alltid kampen och ser ut att till näkar som stäcker dem. Nej, men det har vi gått och så jag kan inte sätta då innan. Ja, det är ju alla på. Det var Rowe, räcker bollen. Och på 69 i första omgången får där så kan man alltså stövna. Har Björn Rena Örnsen tight och högra vänster. Och det var så inkastla happen när vi har något platsen. Och jag får att man blir tror jag förklara. Ja. Så när man lägger in det check vi får man in alltså att jag tror det är en attack för modern så 2-0 i plats tror jag. Att det är en sån lista som man kanske kunde misstänka för ända att 1-0 låt i Berlin kunde vi vill nog för ena stigen. Men ja, det ser ut att gå i mina att vi fått någon. Ja. Och så en skarpsändning från Hampel på 6:30 och här är det Björn häfner att få bollen åter. Men sändningarna fram efter Richie Biner så har vi nu. Det är inte långt men det börjar ju öle väl och var öle Biner som spelar nu kommer ju såna. Ja, det ser ut som det Hannes Agnarsson som ska ut. Akkurat, det nämnde jag han check och hasta jag lite Biner är under distan att man första närdistan var ju vi tajt här att man en nåt eller mindre än det ganska. Checka nog hasta eller syndro det hur Richie lyckas som färg om så innan. Och då var färres nåt så den man bör hejta så där veck men det är för någon lika det inte så Hannes. Som av 6 eller kvar där jag kan in och kant bara jag tänker gott att göra där. Du vill alltså jag kan större mån som en ska man säga alla bara som alla bara men han spelade ju HP och du är ju AP som mer som en ska man säga kantspelare. Jag kanske inte akkurat ska statur till det vad han länkar men han var där. Ja. Han får så en boll ut i vänstra bord men Johan Troster undan honom och sänder bollen ut. Kastle på 6:30 har kniv kommer fram att ta den. Så det Lukas. Och Hagne. Så det Hördur, Gestor, och så bollen. Vi missar den och han får en kast. Är det framvis 0-0. 34 minuter farner i förra halvlek i Gundadale. Och bollen är nog varit ut det här utspark från Habermann får ut. Nu har Björn vunnit bollen åter. Från Benjaminsen, Amina till Össur Dalbo. Roger Jespersen, lite bollen fram efter. Och tajde färg för honom. Ja, det som Rikka är så happy att börja vid till Lucas uppstäcka här spelet fram efter vad sändningarna är. Ja, nu är det alltså nu är det klart nästan av att lån så pika. Ja, går sändning här från Roald in i Brostan jobben. Har vi gärna få så fast bort någon. Roger han missar bollen också näck. Ja,
Jag tror att jag har det där jag tror att vi har finna platsen i att ska man säga renna och lägga allugan och ja har sexan nästa månad spalt ska man säga Midas kan man säga smart alltså small spel possession och det vill lockas otroligt väl så tajma och så det är som är fysiskt att här om man har mien så här så står när här har Björn Reka och bollen och så färdar ut där och vinner bollen Adam kanske har Björn dra och landa bollen nästan här kommer så frispark väl i fyren och Malmö loftar honom. Ja, här är väl månen på 6 eller har Björn är tag grammar att börja vi och vinna som närdes när och visst det vinner närdes när så samlar det bollen upp och så arbetar härifrån. Men teorin skift här på 6 den större mån här var ska man matcha har Björn och vi kan ja, så det har på men ja, så har det ju lätt här framme. Nej, det var ordet välvaxna koppar Andreas och hörde det där. Det krutstärs och han ska nog häva bollen i fötterna och så pröva ganska bra. Jag vet inte hur han vill kanske inte spalter. Nej, han ska spela så i fötterna i mån till ganska att få honom upp i luften till här är hinbar eller så. Inte ute Bayer med världen som sagt isen stärs ska man säga och gör en till men det är 4 mån för oss att finna men det här. Men jag tycker det ligger mer ut i att ha en period otroligt väl och kanske bruka det här ölen på orsk på att och har inte ska man inte gå till att köra det ganska en highland hållag uttrycka men det kan vara det kommer åter men största vanten jobben är ganska tann att finna inte någon annan lika väl som 16 öl palmer och lägga bara något som bollen trilla och så arbetar där så meter för meter långt fram av vattnet så det kommer fram så kommer ganska som är en centigrad du att han tar väl men gå ja men tanken är så här att man spelar löd och så ser man mål att lämna här man spelar bara fram efter vattnet och tanken är god men rent tekniskt var det inte nog väl utfört. Vi pinkar väl av efter bollen. Vi ska väl jag syns ska man säga miltar centrast där så det kunna bli eventuellt här mellan varje spelare och pinkar. Shea 3 minuter för Legend 0-0 i Gondadalen mellan AP och 36. Roger Jespersen. Så räcker han. Och så är det Arimor Olsen som får bollen från honom. Så får han in efter vinnaren. Och så att de sen. Men bollen ligger inte till hin Arra. 60 vänner för stävinnen. Jonas Amina och här kommer Johan längt upp om Lukas. Så där är Walter. Och Jekvan Kjell. Högnäströj. Hörtu Raskan. Gesturdam. Jonas. Pinkel. Alex Mellengård. Och så är det Johan Tråstatter och så Janne Trönder Jensen. Tide Jakobsen. Och Jakobsen Roll lägger bort natter till Malmannen. Så är det Barstal Vardom. Roger Ferran och så stack bollen här kommer så Arimor Olsen fick bollen till så nu är det till Össur. Och så Ari han höcker till om han är om man missar och la missar han och tar åt spark. Ja, normalt går bara dricka mat och får en skott runt där. Öppna spark till Habe. Fin runt och vet jag hinner vänta så har jag kanske inte så goda alltså det frispark på ena som var ner och så men att det väl jag går runt där men så inte väldigt ut och Malmö ska ju alla kunna vara favorit till att ska man se Björkan en tydlig boll till Georgia nästa och kvar på att trycka honom spark. Ja, vi det och Malmö är färdig kört till Fatron men kvar så där tar de frispark på 60. Ja, Malmö alldeles vi ska han ser ut för alltså frispark in nej han måste inskruva och han liksom tar fet ut och så fäller han akkurat han på visst ut men han är nog blir skumpa akkurat och löpna för ut och så att utla på den konto vi färden in här. Ja, Trönter. Och Össur. Och han fär bollen vid sig. Och då är det. Och så Tide Jakobsen kommer till någon. Och så är det Atte Jonas som rodar upp i efterlöt här. Ja, men då borde det ha börjat inte för alltså längst skulle jag nu klara att vinna en sned 50-50 boll när 2-6 eller något så ställa samman och komma faktiskt en rymna kost över men för 3 för är alltid Jonas som in för sån här grabbat och för expedera ska inte bollen väck och vantage. Tide Jakobsen men det kan inte bollen med. Ja, har vi en lugg som visat henne att träna lite och till gott för distance så finns det där sen då. Vad vi har vi här ju mer så ja nu är nästa rätt center
början av gå så men se över så här 14-8 nu farna som hon också är på 6 du har kanske har varit mer av bollen och samman. Ja, och kanske isen tatta så eller jag har ju skott på sina pinkla och det och så är det snett där han skulle västra isen där högna som faktiskt fer bort fram i mål och så rymmer gott och hoppar ner gå så ja bara halta bilder vi går och skottar under trycker för Björka. Och så skottar den ner för är att som är helt okej men har inte ordentligt haft den chansen som man ser också här här som skulle inna så kläcks det efter där kunde först banken akkurat det samma. Ja, och teppet här öcha mod ännu så. Ja. Ännu så är det då trubbelt för rent här och tappar ena för 4 och nu är det att han för 2-0. Men så är utleverade som mer ostövot. Ja, och vann vi har sagt det jag flera som man säger att det men det går in i play där att ordna. Men det är truppt nu och så kommer jag så för att kanske säga att 2 mot det första serien så bara kanske mot KOI. Har vi orkat halva till och så spelar landskap mot KOI och det var där. Ja, så har vi alla upp från Benjamin sen från lackbollen framåt och Andreas Eriksen stäcker all upp någon. Från Benjamin sen han tackade sig kvar lite här för att få andra botten fram. Han blev lite chans med andra fått matter. Ja, men för Rolla skickar är om som ser där inte får fulltidstest ner KOI vinner så finns det bara också långt veck. Ja. Men det kan säkert göra det för det här så. Man björnar ströjas väsne men tar det blir dant frispark mot Damman. Så är det på 6 till en goal sending fram till Jeppe Schell. Han får bollen här i Brostein. Det kan ner för in i Brostein. Men han släpper inte fram via Konroa. Jeppe Konroa för att stäva bollen. Och så är han i nej här alltså modlagaren. Han får spalt bollen till tight och han får frispark. Ja, akkurat stövlar jag kan råa vinna bollen här. Är det öl ofta en stor man tror på ganska tyngdpunkt är nog så högt och det ringer ganska att det får ska Sverige läkaren ut där och jaun var. Det tror på det inte. Men öl ofta ser man inte alltid kommer igen en mot en stöv ja och så förboj och så inlägga men här var det väl lägga stundar en avslägga. Har be för frispark. Utanför B6 till Brostein och så Dalbo Korgen Koll. Och Roker stenter här som bollen ligger. Arimor Olsen för Eisniver. Ja, så är det kvar möjligheter. Det skott och vinstra bein, inlägg vid högra ganska. Eller man fräker så väljer man högra backskytta. Kan det så fräker så kommer alla ifrån. Runt om mål vi känner stenter och det väl. Det är Roker som ska skjuta sig ut till. Ständigt inlägg. Ja. Lite väl in för den. 60 drar skallan ut ur Brostenon. Tight färran i nästa söje. Så är det Trönter. Så in för det. Och han är vid. Barstal var ekvilliga nerviga skallan i Mali. Hatta var en stor mål. Ja, Hatta kunde gott färg in. Alltså fick Barstal där nämnde vi bollen så får alla sig in och bollen ligger öl innan det. Spårningen är tycker vi ska ut och ta den andra bollen där. Men han skulle kanske inte väck från målen och Barstal kommer ränna väl in och vi snackar väl 4-5 centimeter så det Barstal kommer kosta i kassan där. Men har vi där kommer månad bättre vi och har haft goda stövlar. Det är den 3 innan de sista 5-6 minuterna att det har vi från vi och har på 16 mål. Ja, så är det på 60 gatter. Chester. Och så har Björn att få bollen här, då får vi bollen och någon tar Jeffrey spark. Ja, Chester Dam. Han är Papavänjan är Papa Bajansara. Ja. Sonner Bo Adam som är ju sunt och var en där i Happen. Men hästen är inte valt fel att köpa någon. Så det är han själv Rovalder. Det är smala. Men här så jag han rör på att få knäckt ja. Han skjuter inte ska man så utjökna bollen men prövar att få han. Men lägger för näck var 8 så ska räkna synt med mitt in i jag får då bland och så jag skjuter inte som sagt harst. Man ska skjuta så jag vet man kan säga 2,5%. Och så 5 man annat white.
men jag vill att det ska tränas näka så groliga näkvals. Man det sitter. Vi får stittast tøyen av affären och vi skulle kött för så John där något långt like Rovalder sender bollen ut av högre sida till Alex Mellegard, men här kommer så Arimor Jansson för att stäva bollen. Men han missar den. Jag missar den där, ja. Nej, men något överlagt rätt. Men kvärt dömer han dömde till HB-korsen. Inkastet. Ja, det ja. Då så är det den där och han lyckas som så ut av kroppsmalen och att det var en kockel grej men så är det. Också skält om bara Alex Mellegard Agnes Leon smyser fram i en för inkast. Då ska vi hitta spelaren. Det tar så ett boll på och alla presterar så ja så nej ja. Sista mål lägger det någon ett lag här för hålla jam och nu är det inkast jobb 6 då Jonas Tornes här lång go inkast. Och det kommer långt fram i bröstan ju har och har skal ut till Hotmanspark. Att det var något så stan. Ja, hade varit öjligt längt inkast. Han är misskajs av att någon det helt mycket HP här och han kastar en oj 5 meter nästan. Då så har jag lätt. Just nej Alex tycker han tycker det stått till Rovald att till Alex. Men räcker så oj en HP-spelare för nytt Hotmanspark. Men det är väl stage. Så innefärden, halvleikar og i Gondabelle, Antsjumal kommer, her 0-0, og det vil jeg nok så javne distri alt i avspill. Jeg mener ikke det er helt nekve målmøllagene, men hver parter har haft omkring rettssøkner. Ja, det nærmest er kanskje Frank Pinker, Sebastian Pinker, ståndsene for. Ja, det er det nærmest. Men det er jeg, sånn sier, men jeg alltid at det er jo ok, men det mangler ganske det sørste nerven ut, det ene mal, ja, og får kanskje nekka flere malchanser, men jeg alltid har börjat otroligt väl, spelade väl och mer beinlejes, men så arbetade på 60 så ganska mer indisten och stilla roll att det spelade ju ölen på flytta bollen så innan mitten inte så öl ivrig band framåt och men spelade bollen rolla fram av och så där narska så 60 minuter så kommer man aldrig in eller inte spela tomt och just så inne. Och ja, och det kommer så landa chansen här till Sebastian Pinker där som kanske är det närmaste vi tar över till målet och andra och inlägg högt ner där bara så inne där och det är som sagt här i målläggan så har vi en sån inlägg här mot ändan av fyra läge med Barstal akkurat inte för sätt ska vi se tonna av bollen och så har vi haft en två skott mot målet men alltså framvis inte så ner stor mamma så att jag bara kunde bli ordentligt ska man säga stor men alltså sent eller vi snackar 4-5 cm här så är det en fantastisk stor chanser och alla det säger för inne och så tatt på målet där bollen kom men och ganska sällan på sex vi ska spela alla det är aldrig väldigt gott har det det är sen mer svinkant börjar väl och så ett landa mittenperioden från ganska 12-14 minuter och så ut efter lite ganska mangla touch ta är där la finna där öligt lag från annan där 16 jämt och samt finna någon annan och här var faktiskt ett evigt men så har man inte så alltid att ja vi kan ganska se på 60 det har haft månen men det är så inte mal kommer och på en spänning vi var varit till sätta halvlek och spännande vita kvart om andra parter för att bröda näkan där kommer fyra och för att få en utskiftningar och en utskiftning så väl och hon var nog till att Hannes fick en snutt och fick så inte spalt så väl men det är mest spännande att du nu kan ju vara för på 6 och veta att klaxskinkar har en follow så strika lastly i klaxskinkar ja tack för det ja very like att klaxskinkar kommer här och ska man säga vi flyr på enks månader till på 60 så kan det inte just öliga tro på för på 60 att jag tycker att det tar måa större mån ganska röjnat säkert nu du tar inte mer så kan man säga så allt right att det inte du följer eller du ser en känsla av att ha att inte mer inne som det gott kunde komma via det är inte något som man kan kalla inte oförlöst av sex du följer att det kunde mer eller att det här var mer komma vi så är spårningen om egen klaxar väljer att släppa hästen läsen och öron hålla och färd efter ner ett land väljer över att tålen och boja och så kanske satsa den mot ändan om så att det inte var finns ju fätrat ja hon hoppas att jag vet att det kommer öle väl nökte vi första lödna showan ja men det är som att det farmar jag center här och
hade truplar vi att komma till köknespelarchanser, inte i akkur vär, onkel skott var här mot ändan attran, där klarar jag att skapa några hampla goda stöd framför 60 man så. Ja, spännande väl. Jag hoppas vi kunde se att vi får kanske malrum jag tog ju det nu eller sätta han lite och så kanske att vara att så släpper man ska man köra alla hämningen och så lämnar man alltså. Ja, så nu ska vi nu och folk Lukas som tar sig av löften här i halvleis nu och boja efter att spelarna komma av att nattrumen löte. Vi stäcker av här en löte och komma att tro att det så tog det knappt att därför att marskast sättna halvleis. 0-0 vi kunde dela nu hålla grejer mellan Hapli och B36.
Ja, så då Line kommen av Vattlen atter her I Kontadalle. 0-0 støvan I Disnon, og jeg ikke at noen brøyting gjort enn. Og kanskje ikke avpidlet på 6-30. Jag är ganska vant att Alex Mellomgård som spelar, kan man säga, höger så är ganska blir flott mer centralt eller sen mer vänster. Att jag ganska ser han för lite emot till hans skapande äldre. Han är ganska för lite i det som möjligt att det kunna gjort. Och på mer kreativa köp 6 han alltså spelar köp 6 alltid TV får inte. Alltså manglar ganska så finns det så nerven nu. Och så sätten I halvlägger färdig gångt. Sebastian Pinkel, dette vi bolten, så da Haben Trønter, og Johan, og Barsdal atter til Trønt, langsending fra honom fram etter, og bolten ender inn I Brostein kjøp 6-30, og Malmö never han. Hørtur og Andreas I nyvergene, Detta bolten gänga sina medlen. Det är spännande att se att ha Ottmar Ferrud kommer efter till B6-30 kväll. Så händer det. Hade det tvär sera gånger. Ja. Nybergar och synd skom att annars ska vi inte sätta. Men det kommer ju en sera gånger nybergar. Och så här var där nekvar. Så vet jag inte om man kan rocka man vet akkurat om man ska spela äras den här linjen. Men det här var så mycket gott folk på 6-30. Ja, det är väldigt gärna att det är för en luxustrubbel. Ja, nettopp, ja. Det är klart att man kommer som aktuellt landslig ganska och du vet. Och även när Eisen det. Han kommer inte svårt till bunch nu. Nej, det lägger man I vad stå I. Men här är till Eisen spårningen om han släpper att börja inne bena vägen så långt som I vänjaren helt att han har tvär sig gåvar. Ja, det kan. Ja, det vill gå så nära så för att sätta la. Så är för Ivar så är det näck vad. Det för la så inte går bra ut I vägen va. Det tension är kvar väl chat där men hiven nattra så är vi går så ser Andreas för att spela är sen jag vill en bära. Vi såg det Lundstad och Jonas kom att det kom till B6-30 ja. Han fick inte högra batchen så att man hejarna landslinjen. Tog högt nästra var ju högra backjob 6-30 han spelade för men nu här där så. Ja. Just. Ja, men det var Jonas högra batchen hade mer eller mindre fast. Ja, det så han ju spelade rätt väl och jag alltså eller där han spelade högra batchen. Och trackar som så att det fungerar ordentligt väl så vill man att stävra köra att högt kommer. Jag tror att det så vill man så kvar handla vänstra back som över I Abraham men här hade ju Eisen en annan möjlighet att Alex kunde ju spela där. Han så öle var att du var till året så var nu var det. Ja. Och det ligger ju Eisen I naturen till Alex att du har en som man säger vi du rätta benen av vänstra back att han kan bli ett stort aktiv för alla spelare av 6 ja. Det ser Lucas som inte är lite Lucas som ju hackar så det inte ser han så näck va och du skapat spelen av 6 va. Men som högerbacker tar Ari här då tar var en helt fantastisk. Mister. Ja, visst ja, så finns lite ja. Ja, på 6 runner har bollen Rovalder och så där. Hörter till Just har Björn Lecha Trustan. 60 den missar bollen. Det var kanske vi håller fast I backplats. Vi då helt inte så högna kommer så eller näck från vi ja. Vi alla sparsmål. Inkast till Habe. Så det gick man själv också. Räcker vi bollen. Pingel, gick man själv. In Brostein, så där Lukas Sislevic, Atomse och hade en få kom I mitten. Här är Harry. Ja, och väl spalt upp 6 men så man läser nu så jag vet om det bara står på det som för blockeras inlägget till Lukas som ska läggas ut läm 6 som ständer på läser går stöv. Här så jag så Alex, men alltså högre med igen. Tack inte rädda bollen med Sam, men nu är det så kommer in under Brostein, 16 runner. Jonas, lite bollen in 4. Och Roald Ferran. Imron, Lukas. Där spelas mål och så är det Roald efter. Rabbe Mamman Ferran.
Ja, här har vi under stora tröste. Ja, och att det går spalt det alltså första inlägget här som bolt som är här I halta dronket till tunnel jag går själv boll fram med benet så högt som kommer att omväga men för inte lagt alltså en som vill men öle väl spalt det och goda stöver sig så efter på den inbörden så att något. Rovaldur Jakobsen tekur hotna spark. Og Arimor Olsen alltid stender ved fremste stank og skaller botten ut ur Brosteinen på 16 kjent den inn natter. Og Andreas alltid hakster, botten kommer ut ur Brosteinen natter. Habjerner I verje støve. Malmøren ser ut til å få handa bolten. Ja, men for innbyggeren som 6 gjør noe, ja, øyelig på byrjan og har vært tvær, øyelig gå støver og båar kommer lukkes med Sindre I vinstre og så det är bara rått om jobb 6 får bollen lagt den ut från här 6 där och steg I öliga går stöv. Från Benjamin Sennen att gå att sökna eller att köra sända bollen väl fram högra vank. Så det Tait Jakobsen att backlinna och så in 4. 6 är får vart 4. Det var Alex Mellegård som fick bollen ut ur Brosteinen och nu är så inkast. Han är inne till 6-3. Rovaldur og Jekman Kjell. Her Lukas. Det en kjent alle innom sedimentet av Alex Mellegård, prikkarna på gjerne. Og her kommer så Arimor Jonsson. Kapprenner vi Jonas og Færre Frispark. Det tycker man som att Havjörner vi kvart är det nämligen så det Ivo med att spela till Össur har inte till alla som renna alltså och vill få bollen den efter vi har börjat vilja mer få han att dra bollen attacka komma efter bollen det är ganska det syndromet vi andra flätor ja det är så indirekt vi har Gold course till Rock Jespersen han helter I Rovaldur. Ja, men det borde vi möjligt avans till vi alltså. Det måste vi greja avtalsomslut som man förra vattlen alltså. Ja, men det är också sälja att men det inte spelar ganska vi deciderar vankspelare ut så skiftar upp och utför nog är det Arimor Olsen. Ja. Christian Morrison. Switchar det väl och Brighton Christian Morrison med Neva vänsterback. Nej, det är Arimor Olsen, va? Inte Morgan Jonsson. Ja, självfyllt. Ja, så passar det för inte. Ja, nu. Ja. Så han vill nog högre med här han plejer att vara. Ja. Så är Alex Mellegård. Vinstra batter och högra vänster. Sänder in 4. Barstal stodar han ut. Bollen kommer till Össur Dalbo. Och Roker sänder han så fram efter. Men här är Andreas Eriksson. För han. Rovaldur Björn och Björn. Till Lukas. Lukas Eslevic prickar han fram I Brostein med här var Angel Rennig efter hans botten. Ja, då har åt Lukas nog till att Pinkel som främst med kan inte renna ut så så Angel om botten som 4 alltså. Roger för fasta botten. Räcker vi någon. Så det Christian Morrison. Förra steg botten. Stegar han. Atromse Trönter. Trönter till Froa Benjaminsen. Så det Arimor Jonsson. Froa och Ari. Barstal var tom. Christian Morrison. Back till en modläggare. Det var Rovaldur Jakobsen. Så det Jester Dam. Jonas. Diagonalskifte till Jekvan Kjell. Så får Habjarnan. Christian. Från Amina till Össur. Så är botten färdig ut. Här spaltar som nian och Össur och han skulle så lägga han från att men han miste han ut. Så det gick man Kjell. Och Kneströj. Gick man Kjell. Rovaldur så sätter han fyra accelererar in i Brostein. Snära sig då. Och nu renner Jobba. Jonas. Och kvar färran här nere till Jekman Kjell. Så är det Lukas Eslevic. Han släpper atter fram I.
Så är den här vi att det måste hållas var. Nej, jag vet inte underligt, men att han går stöver jobb 60 det kommer gå stöver men manglar den nästan till alldeles till att få den helt stora chansen och till allt vi ut ska man säga vinst så ja. Och det är mer jobb 60 börjar sätta alla jobben det är gott och alla här. Tar jag också sen jobb tack så illa kommer men annars alltid det på 60 steg att det alla mest har haft gå stöver faktiskt och stadig inte den helt stora chansen men stövnar vill gå och det vill bankt iron det här var kunnat komma ut den helt stora månaden. Någon spark som Roald Jakobsen ska täcka. Väl in 4. Malmö har han för just av bollen vi är i handen. Ja, ut till nytt av spark. Hoppas vi ligger otroligt väl där. Han ska skjuta som skjuter efter målna och tar dem bara vippa något om till nytt där. Han var väl men man går på 60 och löp på A-bollen man kan säga det så. Att kommer tatt där på tight så inte för just några via. Så blir det Alex som ska skjuta någon spark vid sin vänstra benen. Eisen väl in 4. Och nu har det blivit spark. Men går någon spark. Ja, det är bra men det manglar på 60 då kanske större mån söka bollen att det kommer inte ordet in här och i öde som bollen blir lagt. Det kan touch mot det är grejt på 60 i utdag att ja, touch mot final set knowledge här framvis Jan Lager 0-0. Och på en chans att skifta mer än folk. Det ser ut som Paul Ingersson ska in nu. Så får då söka om han kommer in för Österdalto som spelar två platser som Paul Ingersson är kandidat till det mest lagskam. Han blir som för 24 botten och ränner på alla bilder. Christian Morrison högt i brom till tight. Det går bort ner här utan Brostein men Jonas är här. Och han ränner med bollen åter med det stämmer inte. Chester till Jonas. Så mina till Lukas för skång. Bollen ändrar inte alls Melgård. Han går stöver upp 6 och 2 mot 1 och närmast. Nej, han missar bollen. Han kör den alla cross här. Ja, han blev för ivrig här. Det är 2 mot 1 där. Det ska lösas bättre. Så där. Össur till Arda. Så där tight. Och fråga. Jag kan roa. Så han blir bollen för ut. Och på 60 inkast. Ja, stövar fram en unteration här 2 mot 1 och här ska han bli för ivrig Alex och alla för tulja. Han ska låta in renna Lucian väck från så kan han. Och så framåt till Ted Jakobsen och Malmö är där. Och så startar där Scherman. Ja, det har hänt lite men på motet att trycka där. Och viktigt för 6 han kommer ut och tegar den bollen där. Han säger Ted Viona. Goal sending från Christian Morrison från Brostein och Ted var omräppiga för han men trycker Askam fick fätra bollen. Ja, superman spel. Men det är där vi har på spelarna nu är ju så några bollar kunde väl lagt in för Christian Morrison att han är väl den mest kreativa spelaren och har blivit nog häver fantastiska ska boll för han det bara läget där rätta och han blir okej här alltid. Han blir om att få bollen på 16 run men Jan fick där han. Roker ströjas väl. Agreement sänder bollen in på Stein till Österdalbo. Tämligen missar plats. Och så kommer jag kan roa på lägen när man får 24 botten. Det blir inkast till 36. Går halva timme efter Audiston. Här framvis on Jamal kommer 0-0. Lukas Amina för frispark. Nej, över. Det var han som jag vet inte han som gjorde frisparken. Så det Christian Morrison snödde en 60 där. Och så är det 2 efter någon och på 600 får bollen färdig alla upp. Jag kan själv en liten Michelin här men han kan falla över vid bollen. Så det Jonas. Och så blir det på 600 och bara äknar det halva. Hörder. Och ni Eströj. Alex Mellengård. Så kommer Andreas Eriksen fram och mina av botten. Han hever Jonas som är fram vid högre backaren. Andreas han kämpar själv alla vägen. Hever fram vid bollen. Så är det Lukas som färran. Lukas räcker utanför posten med botten.
Alex. Rovalder roar skjuta, men det blir längt upp om. Ja. Ett annat boll från man ner vet lite. Ja. Först var det Roker, frispark om man här och nu Roald. Men annars är stjärnorna stadigvæk där som det TP för 2-0 mot NSOIK och 2-0 mot Vujinche och här är det 0-0 och jag för 1-0 mot Björtrus. Skala ABB så är det 5. Ja. Ja, utsparsk fra Taiti og Havmalen til for ut av Vøtland. Inkast har beskiftet mer folk, nu det så Paul Inkasson som skal inn. Og han skal inn for nummer 9 til Roker til, ja. Så blir en brøyting også vekna her, ja. Et eller annet vil jeg spille med 2 mål framme. Ja. Eller Paul Inkasson kanskje fremst, og også litt kjent lykkes som rom noen 18-4, ja. Så alle steder det etter gangelen, så Össer att han fer så. Ja, sen drar och Paul fer så och vi främst ser alla bara. Ja. Har vi en fotbollen och Paul Ingasson för mine. Så där Christian Morrison lite bollen framme där till Össer Dalby och igen. Paul Ingasson. Nej, han var inte rättare igen vad han sköt där. Han var bra över ganska snä. Han kunde rätt att färre långt fram vid bollen ett like kort lökt men ja, kanske tidigt att checka det här. Men det är ofta det händer där en bollen hoppar framåt för man möter dem ofta att halv sekund för tulja och det är alltså att man är så fruktig nu ska det vara så lägger man Atlant in i här då och så för bollen himmel. Ja, vi ska till en fotfrinkar för Jamal att rätt nu mot Björtrusson. Här står jag där om bollen här till Robert Jakobsen som fick han och han besätter att räcker fram efter ska spela en över efter Jekman Kjell men här kommer Jekman Rowe i mitten fotler fram efter Christian Morrison för alla på en färre frispark alla i mitten där och blir fälter och säger då att Kroatia har vunnit av Torskalandet. Ja, Kroatia vann 1-0 av Torskalandet. Modric skorade faktiskt alltså jag till en telefon gott mål. Ja. Fra Benjaminsen til Teid Jakobsen til bolten i middelen motleggere så da Arimor Jonsson misser bolten Pinkel Atromse til Alex Mellengård så det Jester Andreas Eriksen og så det Alex Mellengård Jonas helt fram til Lukas så ständer han och trippar i sin äckända Röna släpper fram vi. Han släpper inte fram vi från Benjaminsen. Han miste bollen. Till far som släpper. Ja, från vi så kommer jag alltid. Så för har Björn fram till bollen. Men där spelar sig över bollen och så är det att 6-3. Så det Alex har kommit in och räcker in efter. Han är ju lamer. Så lyfter han bollen in i bröstlägen har vi. Här kommer Trent Jensen för att fälla bollen. Och det blir inkast till Haben. Ja, her er farner 2 minutter. Vi er av Døstnån, og her er framvis Ancho Mal komme. 0-0 i Gondadale. Mittlenberg i Havna Line. Ja, så er det så tar jeg mittlen. Det ble jo det regn under. Ja, det har vært 3-3, en fyrne dyster, ja. Kan mangla vi det? Kan mangla det. Det er noe som ikke til brus i sånne dysten som vi så ut ta. Nej, slett inte och ja, så men det blir en 12 i det. Ja, det är okej spel för jag står en par av det hela men åt den här tilltigna brotten han är inte ordentligt värd här. Och det är ju kvart man snackar om det skruget mål och vi det kan så komma här till nu. En god sändning från Trent Jensen i Brom. Så det Christian Morrison. Så lyfter han bollen fram Brostein. Andreas Eriksen åter väldigt stark i luften så John Flowy här och har bollen in åter. Hölter utåt för bollen och har Björn van åter. Are. Till Christian sender bollen fram till Brostein. Paul Ingasson skallar men ja, han färger inte bänt mot målen. Men det är kanske givet Habjörn en eka möjlighet att Paul Ingasson kommer in att han är ju ägst med som röker väl upp i luften och har möjlighet att in och kommer att inlägg här från Christian här ur högre och ligger rymna väl han kan inte få kraft och men alltså det blir som man säger en extra hötta kan man säga i mode B6 värden att Paul Ingasson är kommit in.
Andreas, nej, skarvsending, Trønderfekkan. Vi är till Dalbo, Öster Dalbo, Rekveboltnon. Vi är Tide Jakobsen, Tide Iver till Christian Morsen, det är nyr utanför Blåstein. Och så sände den bollen fram med till Jeman Roa, men här är resten Jeman Kjell, och så vaktrar linjevergen, 4 kvarjon. Ja, fruspark till 6 och Jeman Roa, Hala och Jeman Kjell som att väldigt väl, bollen väl där. Men det är ganska så sista trin eller så trin så jag har att det kanske inte ordentligt finna så här ska man säga skarpa eller så här kvassi allvängarna som kunde sätta där upp till en möjlighet. Ja. Det är inte knappt jobb 6 men jag vill se upp 6 vi har kost tror jag helt gå stöver här det är bara harfullt att därför få en champion-match så. Frispark till B36 var gott kort från Benjamin så han var senare i tacklingen här. Lukas var akkurat färren undan honom och han fällde igen och frispark på 6-3 5 meter från Brostein, Haber Brostein. Ja, och tycker från öde bevisst om det som man gör till det. Lukas tar en vänd i front mot värspel han är öde trubbel vi gör så han tar han bara och stäcker framför den sjön där och så är frispark. Kanske ju så långt väck till Beinlein skott men det är rymt inlägg allra helst. Ja. Här var det ganska Roalder. Det lägger man själv långt till. Pyna knut ja. Han får läkt så i normalt men det sa utlöva ja. Ja. Just syfte så det ut som att det kunde vara vanda mycket skott men. Ja, jag också kanske mer om hatten och bollen där och för inte så högt att vi fick rätten ju nu. Helt och nödje ja. Helt och nödje och det är konstigt att det skjuter frispark. Det är att få han alltså under ivläggaren. Det är alltid nejan här men han bara några meter syna där va. Så det att ringa mig Vadlan och det på 16 som får han. Jag kan själv finna vissa om vi knäje. Här vill spelaren framme så priggar han fram i Brostein till Pinkel. Han kan stanna ända på sätt. Ja, okej. Det känns så där men jag får inte väl spalt där jag kan lägga Lucas som han pinkar till en diagonalränningar och knallar och alla får upp i närmaste hatten och räcker så av stangerna och ut och för det där så att Heppni inte akkurat vill han säga så. Nej, så vi ser att han är Mavrin som har finch tvärda bästa möjligheterna eller har haft tvärda bästa möjligheterna och han har båda för stangerna. Så vi måste se att det är på 60 som har varit nära via formal här sen det någon ändå så 0-0. Nu är det Lukas. Läser av Munchen. Björn in the Brostein. Och det har öppnat spark. Ja, på 6 jag hade just det här över klart om man och gör något ja. Ja, klart om man alltid. Men det har öppnat spark överallt. Ja, men det man får ju så nu prövar en kombination där och så är det tvärmansperiod. Så startar man spark kommer in från vänster så vi var öliga vända med stad för akkurat vippan och på med i lite Ja, Rovalder. Det är det. Väl en 4 och har man mar loftar. Tajt loftar. Men det är också mer att det lägger upp faktiskt så tätt på målet så som man folk vill här i kvällen blåsen och lägga trusta att tajt. Han släpper på allt i vägen för lat. 60 då han vinner bollen. Sänd han fram och vänstra vank och få inkast. Har Björn hava illt vi att hava bollen. Jag tror på det. 16 är med en part av bollen. Och det viskar som det var så hade nog av orska börja vi och lite gott trusta press. Och på 16 kommer in på Brostein och åter och jag kommer då Gerarna fina value atcher. Tvåde så fram och beina bollen vi hade någon åter till målmannen. Ja, det var en line här. Ja, och så är det Paul Ingasson Johabe mot Andreas Eriksson. Han räcker på bollen ner. Sänder han så i rom. Kvar för den här Christian Morsen för annan. Och så in att det var god sändning från Paul Mer och Christian Rönn som fick bara fan en 4 att men detta nu just mera. Du har bara med öliga ska man säga termer och Alps tvingarna. Och så på 60 att det var spel. Jag kan själv och bollen. Och så där Chester. Och i rom höger main till Jonas som kommer fram vi. Man räcker så in efter bollen. Och Alex Ferran, Roalder, Chester in the Brostein efter Björn får från från Benjaminsen så Mina. Men till EB6 är det som tröster alla tojarna och hela bollen för det mesta. Björn har bara en liten löte och så missar han efter. Framvis 0-0 spalter det och 8 minuter i desnon. Och EB6 vi ju alla uppe. Lukas till Roald.
sender han högt i rum. Och här är så Alex kommer nu ut av vänstra vank och han sneier in om en Habjana. Skjuter! Oj. Och gott skott och go Bjarchenk och hoppas sparkel på 6-3. Ja, super gott skott. Och du högra bara Alex nu om som man säger när löd jag synar så ja. Så en liten fint där lägger bort lägger bara skjuter och go Bjarchenk från tight i mål. Skulle jag sätta sig i skuddas bruga mer och i vänster så. Ja, men han har arbetsgivaren nu. Ja. Ottman Sparsk som han teker. Alex högt och så högt. Man får nog ut. Ja, Jonas Rönnja från in och är nog tanken till när man spelar lika som från vi mal någon och så hör man spelar vi attar öche som heter en fysiatra. Det är mer ofta en gör för skapa förvirring och ska man se välja stund som Marcelin här men jag hoppas bara inte ligger till det så ser det alltid som klick ut i kombinationen inte ett nästan. Av 4 minuter farner, 20 minuter efter att spela. 0-0 fram vid sekundadelen mellan HP och B36. Så det HP, Paul Ingersson, så det Sördalbo, Frau Benjaminsen, Sneier undan, färspalt och igen. Nu är det Christian Morrison som är på bollen och han tar frispark. Frispark till HP, mitt av B36 vid hållen. Christian tar det ganska själv. Lite han väl in. Nej, trycker inte väl ut och loftar. Men det var kanske inte något följt från Vidjo har Björn här. Det är 4 mans i mål kanske en shape 6 där. Så en bollen bara mitt i öka ner och trycker inte bara ut och täcker han. Gott så i skiftet. Men inte något gott. Har Björn på vann. Jag kan roen. Så Christian Morrison. Och så en också lång sändning. Jag vet inte om jag kan roa för han. Jo. Jag kan roa är alltid fuser att renna fram vid. Så lägger han bollen in 4 och Paul Ingersson gör det sig till och så går Malmö domaren 4 här. Han skrinar alltid han spaltar sin dubbel 60 här men han är inte nej jag vet inte nej men vad säger det är inte konstigt jag har faktiskt en gåar stöv i alltid tidsskall för att ställa bollen och så kommer han och hem och domaren och så var på 6:e kontra och kommer in och gåar stöv. Tar du renner ut av ötlen mitten alla som spelar så kan det ju hända sig att du kommer standa sin lilla 4 ja. Jo om det är öjla skölden ja men där men det inga säger vi så 6 får ju all på skor ja domaren sätter igång då. Men på 60 där är öjla bollcykler. Här var bollen jag får han lattliga gänga så innan mittlen. Nu kommer Jonas åter fram vid. Så sänder han i rum men hickar kanske inte nå väl upp på Arna sänder han. Här var Lukas men ja Björn fick han. Johan till Frau Jeramine. Sänder han så högra med fram till Össur alltid som renner för efter honom. Nej, nu kommer Fletch upp. Här är det Rengstöva. I know 4 minuter och 0-0 spelaren dräcker också ner kvalitet så det är ganska också lutt eller att här ja, jag lägger det för något ja partister ja så är bollen attrere och har vi hållande Ekman och Rowe Davisen sender han i rum, men ikke beint, og ut her, og innkast til B36. Rovaldur. Hørtur. Langsending. Barstal Vartum, Hakster, Ferran. Fra Benjaminsen over han. Fra Skomp. Og dommer seg heis fruspark. Gestur down for det stedet av botten. Og han slipper inn ta første, ta neste. Og så er bollen leiser, og alle dette, og jeg vet ikke hva det henter her. Måneden klar perfekt han. Ja, han slapp längt via såna botten Chester. Ja, överlängt och faktiskt så kommer den hamplast över där blir framme i Island här chans vi sant att boja ett långt för en ordentlig. Jag sen bängde där stäckon när han slapp in i bröstet. Ja, nämligen bollen tapp att kroppen och till öle köttet där bench vi sån ljud och så detta land och så brottbar. Ja, man var öle värme men han ska bara se för sig med av och inte förskott och sånt där. Så är det väl i läge så som att
Ja, det som vi kan säga om spelet är väl till att det blir förfärligt näck på 6-3 som är bollen. Det är väl mer synd mer jämnt på 6-3 det har ganska Atlantisten. Vi är näck av bollen men nu är det nästan bara på 6-3 som är av bollen alltså. Har Björn onkel löta att här så renar där spela för alla vill ha. Nu Eisnem, nu har där inkast, höger med. Längt upp på 6-3 du håller. Men på 6-3 där har så inte det är så effektivt i det. Nej, men jag har haft bollen näck men alla har det sånt. Ja, som sagt långt för alltså näcka gå stöv men det kom inte och så såg jag att lagt stängen där det skulle nog helt så säga. Ja, men alltså näcka som stöv som då vet. Så där borde nog och följa väl att det borde ganska haft det väl åt det snä. Har besänt näck för fram i Brostain jobb 6-3 nu, Barstal förna kastan in i Brostain och på 6-3 den första ronden och nästa för Eisne och så är bollen kommer ut ur Brostain så den har Björn lite annan natter. Förfärran tar han kom ner han är kom ner än här kommer han Christian Morrison fixed vi har någon attroms i mitten där snödde bara 1 och 2 så räknar han botten så gör jag också som kör det skilt om att skulle vara skott eller Elvering på först. Ja, det var skott eller ja att det skott men så längt ut så fyllt till där en centimeter ute men vi så ja tekniken så ja eller fixed där igen. Och det som normalt är en vänsterback så han träcker liksom in och vattla och så uträcker så tattar han kommer med in som liksom växer mal sen så vill vinkeln passar han öliga väl till att skåda att det ganska öliga långt ut men himla att det som inte har har haft så skil man väl om man rör och så kan man säga sen det mer otraditionellt att han så fylls sen långt ut men jag men har inte ordentligt väder i närheten av en normal månad och i Örnhalla till överallt så det kan minnas. Akkorter efter framvis 0-0. Utskifting över så nu. Ja, det kommer Benjamin Heinsen som ska in. Och Alex Mellengård ut. Ja, och han har ju funnits lite inte haft såna eller inte några finns några lister och jag och jag tycker att här också löser framåt att vi måste få en kan man säga spärr igång där tror jag. Benjamin är sparfax rumna när jag är. Stitch av han fram och sälja kommer in och höger så är det passar sig fint. Har vi hur frysparska Eknar Jolvein. Och Johan Tross sänder bollen helt fram Brostain. Så stackar han i här, Benjamin Ferran. Och Benjamin har inkastat med in i högermen. Jonas. Chester. Och Benjamin. Och åter Jonas. Barstal Ferran. Trönter. Froe. Christian. Ja, så har vi alla på en tajt. Han letar färdan till Grinkasten. Men det ska Arimor Jonsson kanske täcka helt till. Han kastar också. Barstal kommer långt fram här och nu kommer det in i fält, ja. Han bläckar in i 5 meter och så kommer det spänt stövnar uppstanda. Jag tror att Einstein är fram. Ja, har bara satsat inte bara så det bollen här till det här vi så eller när kanske öppna spelen så här är det chans ner. Kastar längt under målet. Och så bara bollen läser Christian Morrison skjuter. Det var en chans där men han räckte inte till. Och han har ett lån med spel. Jag hade inte kurs konstant så bollen kom ut. Ja, akkurat. Men är nog att det här vi nämnde ju att man blir så jävla spänt och så skjuter man ganska akkurat att en bollen är dotten tapet långt ner för halta ska man se under uläggarna. Och det är en sån tendens vi söker för inte bara för ju söker en ölen nekvastan ja. Att det är en sån öla goda chanser runt om du kör räkar med alltså bättre räkar mal så kan bara stacka laser bakt under malen. Ja, och bara ligger väl och han inte alltså han har ju det första för det annars vill han pressa över och ta igen allt rätt men det är man vill så fruktansvärt gärna hugga och switcha och betröja man först läser han sitter klistrar så gärna och så ändå det tänds väl va. Ja, framvis 0-0. Nu för Happy Atrial upp. Ted Jakobsen. Och han sänder så bollen från sig om han är bollen till Ara. En fyra. Men på 6 runda på han. Och färra stäver någon. Andreas Eriksson går sen till från honom fram till Pingel. Så är det på 6 runda. För färran tar Johan Trost. Ja, gott väg. Han måste säga. Han läser alldeles så simpelt det. Ja,
går over 20 minutter etter. Skal dette enda målest, du kunne ta del i det. Fullføringar gjør barst, må du bli 8 i det, vinna til gjør det helst, der kommer på 3-0 nå, skiljer ut. Og Happy sinte Maria bolten nu en løte. Nu får det atri all opp. Jeg kan roe reker på bolten, kommer fram at Brosteinen. Rønner skjøta, men bolten støkker så videre. Ara Iverom til Trønd Jensen. Så inne Brostein. Og her så Paul Ingasson, han rønner fer atri hele, men han misser januarina og røkker ikke etter bolten. Nei, og kan si at Ronald Skinkar var min kommunen, at vi har vært 18 for 2-1 nå. Ja. Så en B60 der som ble litt kjent i her, og her kommer onker inn at vi vet om de får hjelp på støvene. Jeg vet ikke hvor hesten så ikke. Jeg så heller ikke hva det hendte. Ganske høyt, ne? Jag vet inte vad man ska säga om hesten dessen ändå så läs 0-0. Kvart det näka som Lina kunde vara nökt vid ett la så. Det är lite så svårt att jag har bruk för mig en stig kan man säga. Och har inte vunnit men jag på 60 det som har en reella möjlighet att bjöa av Chicago. Här kanske är det så lite. Ja, jag vill helt det för lite och jag vet inte om på 60 kunde Lucas som sökt mer efter sig någon eller. Ja, han har ikke vært helt så avgangende. Nei, det ikke så la seg at det har haft bolten mer, men det ikke vært så la seg at alle togene har vært øyla spent av støver. Du har ikke haft helt nekva mål? Nei, det har ikke vært vi så fyrt en tvertrutjer øyla gå støver at det kom tjøkken minst, så man får ikke lagt bolten, skal man ikke inn 4 tid, så det ble en ordentlig chanser, men største chanser, det var alltid Pinkel, Sebastian Pinkel som friar för Disney räkar ska man säga stansarna och så Sheffield har på 6 år är här som eller tar förla väl att det borde ha vunnit Disney och det är väl rätt och tog att det stångt tvärfyra och plus den läsa ganska men det är Disney som vi kan säga möjligen har rätt eller rättliga fire. 41 minutter farner 0-0 framvis. Happy Hill Sparka Milan som Ligebaren Johan Trost Davidsen för att täcka. Och sänder han diagonalt. Och här så Jonas uppe. Färsen till ryggen tar han detta ny rätt åter. Han har tid för att bara uppa skalla. Jonas fick hat under han. Och han kommer att fötter ut. Ja, vi tar det till ett mål kom Älvstande. Nu är 4-0 till UIF klar för mot Björtrus. Och TP har säkert trygga sig sidan nu. Där har lagt 8-3. Så det hade som kastar längt in i Brostein på 6-30. Och på 6-30 ränner få en färsra botten Christian Morrison är här och här är resten Högni Esterøy och han fär folk mot bollen så strujas där här ut under Happyhusen och mot bollen. Det blir frispark till på 6-30. Ja, kanske mål för klar för Laval skora. Daniel Lerchner och Ariel skora var det så sista. Chesterdam för framåt över bollen och så är det Sebastian Pingal. Och så var det Bruksla för frispark till på 6-30. Och halvare har vi halvene helt ut i minst så under på 6-30 just nu. Roalder ska skjuta. Och den fyra har Björn Skallan ut ur Brosteinen. Jag håller det över på Lingasson med 16 från åter till Jonas, så är det Pinkel. Efter Jonas. Och Fabian får bollen ut ur Brosteinen. Paul Ingasson, så är det Sördalbo. Till Trond Jensen. Och han får sända från sig till Christian Morrison.
Mikael Henderson. Han reker upp bollen och närkas på stenen. Och så är det Trent Jensen. Och så i Brom. Och så Ted Jakobsen. Och hade han kommit fyra från annan här. Han just här åtta dagar skåra. Men alltså Åkersväckna i alla fall Inga som kom fyra. Ta mannen som stod läser och skulle skåra. Ja men först är Iga Lund. Så hade på 60 var ner Benjamin. Och Jakob Kjell. Men Johan trots för han. Ja men här det första tight inlägg i font där utifrån och tight och high kicks av bollen och så ut fire hopp jag och bara söker bollen och det enda som där finner det till sig själva och så för den bort George. Ja, här var en just a moment job men ja. Men jag också säger att ganska tight på vägen när det inlägg kommer högre, goar stöve och han ska köra mot mål med för på första rummet så är det så två hoppar och en på 6 visst nog Lucas sist som ett annat ställe för bollen för eller kan man nästan säga. Men här är det kvar så lätt om man vita om vad andra gör. Det hade varit typ så stöve här. Man lägger för sig själva. Det kan ska döma om att det kan ska det sista tringen ha på här största trubbelagar. Vi ska nå effektivare. Vi ska nå vandamäklare. Benjamin och Andreas. Ja, han för en start. Det är 5 minuter efter av vanliga lagt upp i 60 skifter folk. Lukas Sislovic för ut och kommer in. Jag tar hem Starlavsson. Ja, han är väl lunch. Ja, lunch veck. Ja. Men så följer det glädligt upp 16 att spelarna lägger sig rätt nu när de ligger spelarna men det minne glädje är att man kanske tar på 2 steg emot K i det. Och ska man inte så men man kan så reparera ska man nästa vecka efter då. Ta för K jag vet. Men alltså det ska bara ett mål till. Ja. Och ta kommer få. Tror här är det gott att ren. Och så försöker Bastian Pinkel i jakten. Och väl för det. Här var vi. Så här är det alla 20 sista ren. Och där har vi en kast. Jonas tar det långt inkast på 6:30. Och allt samman. Ja, alla har blivit 16 år. Nej, folk in i underhavmallen. Och Jonas kastar längt in, månar här. Ja, han kastar in om närmast och Barca kastar över längt. Det är Jonas och Barca. Utspark från Titan. Och här med Sednas Temjunchen så. Christian Morrison av Atlant. Så är det 86:30. Som för Jalop, Jekvan Kjell Nolsson. Reker vid botten. Nu man kommer in i Brostein. Så är det 8 man här med forwardbollen av någon. Och så blir det Rovalder. Gå sändningen för det. Och så där de vara när vi till Sebastian Pinkel och så fick det att man spark. Ja, men jag skulle Pinkel inte skåra det första för kom in där. Men det var spelare av Barca var med att klara komma till det. Det visste så akkurat där sände det vi så skott först som var Barca ganska akkurat fet i att som han är kunde utnyttja men ja, så bör vi spela där så sticker jag till den första för. Bottnar spark till på 36. Rovalder. Och Patrin för utåt till mycket att man sparkar nej vad säger man sparkar alltså. Så ska man sparka men ja. Abbe ska göra en skifting. Magnus Eilsson ska in. Julia Saint. Jag kommer in nu men det är så inte en offensiv eller nej han är väl vänsterback. Ja, så stämmer. Jag vet inte hur ska det ut. Nummer 12. Och kvar nummer 12 till Raserdalt. Ja. Så vet inte kvar Magnus skal man ska fram ett land. Vincer Wonge kanske. Ja. Så det är det sista 2 plus där tror jag för Eka så kommer så är det vi. Ja, Vincer Wonge och Hackman kanske. Ja. Det är 2 minuter efter att spela. Och vi vanliga lägtoy 0-0 och vi kunde där framvägs mitten AP och 36. Ingas Laben som Jekman Rovoteker. 60 dagar för han. Jekman Rovo för han efter. Sänder han. Liver om 60 dagar. Christian Morrison ska ta inkast. Eller läser han ganska annan om det.
Så är bara 1 minut efter vanliga lägtøy. Hamp över heter här inkastet. Som gick man Rowe Davidsen klar att attacka. Fram i hotne. Rowe Benjaminsen. Och så för han ut här till Mansbackel på 6. Rowe Benjaminsen, Tide Jakobsen. Har över inkast. Tide Jakobsen. Men på 16 har han fått bort någon. Jekvan Kjellnolsen. Lång sändning framåt till Benjamin, men han får inte botten. Det här är Barstal. Så är det Johan Trost. Och så får han på frysvars. Han tar sin till bilden helt till att botten stack upp i... Jag vet inte Nej, jag vet inte. Nej, han på 60 bein kommer fram Tide som ska ta bollen och så får han bollen anlite. Jag sa inte om man över skilte Barska kvar hur snägga man något anlagt att säga. Tog in affären men ja. Så snacka till. Det ska inte men det är tror jag jag tror det. Allt det är några städer så där. Men för jag kunde hitta vid den lilla löpna stråle. Ja, alltså det är bollstövel nu. Tar sent nog snägg folk fram och vi ligger här framme. Christian Morrison tar frispark. Men domaren har så kan ju högna. Ja, han ger kort, han ständer och så det är för mot eller till att det kan det. Jag tror det går kort. Nu hade jag för det skällt någon. Ja. Christian tar frispark långt fram med Brostein. Man har never han för fan så. Trent Jensen. Förra mot där ja. Och Armor Jonsson. Trenter. Magnus Eilsson. Arre. Centrum för det. Kvar för den här. Inkason la framme. Bollen jag går här och på 16 här svingar bort där. Arre innan till Brostein vid någon. Och kvar hade på 16 förra stäven här. Det är väl en chans att jobba där. Till eller det som att ha får ju välja gacknost där så här möjligen. Nej men från att han närmast här är så vill den bollen det till från inte hur ska man säga full go ja han har bara skjutit första för och tycker vi bjärkar han är sjuska mitt och han för vart bollen ut från målet men alltså här kunde ha bara skjuta simpelt. Och när det på 16 där som är helt över på total Brostein bollen som är inne Brostein men här kommer Malmö ungefär. Heitor över till Jan. Ja, ser det som bypass där Reina att avgöra distan här. Har Björn kanske är nice att center. Och ta få en chans att nu så för Tide Jakobsen till strax vid någon. Här kommer in. Och han räknar inte på 16 outside men han har botten ute ganska. Ja. Så det på 16 då. Jekvan Kjell. Knäströj. Jag kan källa efter in i mikringen. Roald Jakobsen. Så är Lasser högre med in till Jonas. Magnus är körd ner Jonan och så en att det. Han måste stanna så då var det chanser. Ja, han tror sparkar faktiskt 60 eller han skott nu från Roald här. Det har varit här som bollen över målet här. Det är en levande chans men Johan tror stinker så ut kvar där vänstra ben ut och för Björk och hoppas spark. Han sparkar på 6 där Roald för att ta den. Vi kommer där. Och där vill skalla ut ur Brostein från Benjaminsen var högster. Och så är det Happy efter. Tide Jakobsen, 1 mot 1. Och han sätter fått la fera. Bara denna kött. Happy för en kast. Och Happy för Bottnarsparsk. Ja men han visste det väl alltså det alltså det två fina målmöjligheter och ska man se ta in domaren och lagt det så att och nu kör kanske att han säger den är ju så att jag frågar förstår jag frågar verkar inte så öliga gå men alltså Roald han kommer och möter bollen och sätter in där sin år men Johan Trost är öliga krigar vi som visar på en och för blockera. Christian Morrison ska attacka Bottnarsparsk. Lockt in för den. Och botten vill
sender upp att här och har vi hos någon där inkast. Och Barstad ska ta inkast. Och allt för 26 nu. Ja, så allt på 6 för 24 man. Hade helt in i jakten och Malmö loftar. Så kommer det svaret från Saxon Malmö och har tagit hem. Liot det går där. Det går inte mal. 0-0 och 1 sti och i pass till HP och B36. Ja, det var ju så grula nekvar ordentligt Malmö där. Faktiskt där står det kommer helt mot ändan av rösten. Först och främst och så Roald och så här gå möjliga att skåra. Men nej, men det luktar ju, man kan säga så att det luktar ju av en, ska man säga, Janne Atlavin Jöknen. Hova step 6 vill jag följa att det var om man och det var där isne, 2 skott stänker när och ja, här var också stöver så kunde bli helt gåvar men här var inte det han snärsten eller hade vi blev brodden helt blända så skapade där står Malmökan i högra men tycker jag 6 är så mest av spelning som jag spelade där. Ja, kvar kan Heselin lukka som Reina brukat här till. Nej, för på 60 ja, kanske mer misstrej steg har kanske alluga väl också vägna kan bruka det här är inte positivt. Ja, I halde det här var ju väldigt en gång som är väldigt nail i lunch och jag lägger mode på 60 väl. Tycker vi nog att det är också som ett gott urslut och därför inte mal och men det vill jag så jag positivt på. Men hon att det här var så 15 minuter när jag började vi här i allt jobben var gånger men så var resten av lösen bara skiljer sig alla och på 60 dagar här var borsta från 15 som har brännt så jag så halt jag där var så jagning gångande bättre Atlantistan och som sagt där här var så runt när som ja stod ut innan och det är väl här på 60 Henka så en hatt på att han knaggan här att det borde nog haft tillspassare ser trust in där men det blev inte en ordentlig god det på tammadan som så utan fyra distant här mitten här det var simpelt och fantastiskt underhållande och gott fotbollsspel just det var okej men för fire Malmö ja det manglade det sista alltså att det sista changen att det kommer där helt vitt Malmö lagar och där och om chansen inte mal kommer så några förblakta bjärskar och enkel vär kanske inte förblakta män som Malmö skulle bjärka det manglar ju spänningen in i undermalen och större månaden Berlin och kanske säga upp 6 det fin fotbollsspelare flyttar botten väl så i mitten men manglar det här sjusta för och det som helt inte fick inte orda intensitet nu det är fällas aktiga som åkte över ju snär upp till ner att männen ordligen var liksom så ut emot det Reafälten det var helt så det var akkurat 2 fittli som spelade fotboll där och spelade fittan fotboll i slutändan att jag några för sig ja. Ja, och slutar rätt. Noll och ett steg parst. Ja, det ungefär men som I alltid framvis av 6 skulle kanske i det mesta om kanske få stil jag tycker att det här är stadigt kärt för stångskotten här och plus där stöver som annars är det och så vill jag så helt man ända där Roald över den står eller chansen här men hänger efter så har vi en kontra samma skjolda och ju alldeles framan undan där sen och Roald försvinner så är det helt lätt men ja, det vet det var okej test men not the onka de hade i röra spelare. Han var länge från Luga går som hin inte där spelade som 60 vann 30. Ja, Hitler är så fantastiskt det tror jag. Det var en annan li och man så fyra så precis som kom att det Hitler där li som var åtta fullt och var så skifta knappen så var Hitler framför på en motla 2 och det var för att det skiften i här man visste ju att det ordentligt kan vara men det ser man bara chansen och säger det också att den nästa skottet köp 6 stannar. Nej, så är det ju det att det skår röra och att Haber skulle skåra till att han lag ganska lite inte ska vi säga längt väg alls. Ja, point vid förra att tacka för Jakob här nu ur Gondadalen. Anchumal men HD och i past till HP och B36 vän. Så Norrstein och Jan Jakobsen och Hans Erik Danielsen. Tack för Jakob.